allihopa, välkomna till recensionen av Evo 3 Hook och Evo 3! Ja, och de här båda bladen är ju ett playblad som man har förändrat toppen på, gjort den lite tuffare att hantera kan man säga, med Evo 3 som absolut krångligast. Men känslan är i grund och botten ganska bra på de här båda bladen. Att passa med Evo 3 är inga större problem, däremot hookbladet är riktigt krångligt. Ni ser ju, jag får ju kämpa livet ur mig för att inte bollen ska börja studsa. Att skjuta med Evo 3 tycker jag är jättebra. Jag får hög fart på bollen, siktet är bra. Jag tycker om den här lilla gropen som är i toppen på bladet där bollen liksom sugs åt och det blir lättare att sikta. Däremot Evo 3 Hook då, som har en riktigt, riktigt ordentlig grop i toppen, där tycker jag det blir lite för mycket och bollen kan fastna ordentligt och jag kan träffa nästan var som helst. Så att om du inte är en uttalad sorrogubbe eller gillar att testa lite sorro, skulle du köra Evo 3, tycker jag. Hur svårt är det egentligen att svara med Evo 3 Hook då? Ja, jag tycker inte att det är alls svårt. Alltså ni vet, jag är ingen sorrokille så att det är liksom inte, jag har inte tränat ihjäl mig på det här. Men nästan till varje gång så sitter bollen faktiskt där och det är rätt kul. Så om du vill bredda ditt spel med sorro eller om du bara är väldigt nyfiken på sorro, då måste jag rekommendera Evo 3 Hook.